Tjena som Anställd Therese och välkommen till den sista HiveMC giveaway sakerdaken. Så i den här videon så har jag hittat en hemsida som drar en kommentar på en speciell video. Och i mitt fall så ska jag, den som kommentaren som det blir, jag har vunnit giveawayn. Så jag tänkte bara visa att den här saken funkar genom att använda en av Ray William Johnsons videor. Och här kommer då en kommentar och sånt. Och som jag trycker igen så kommer en ny kommentar. Så. Okej. Okay. Så nu går jag in på YouTube random. Och där skriver jag in URL:en för min video. Och här då. Så. Nu klickar jag på den här. Så. Då kommer Alexander Björkman. Så jag ska fortkolla ifall han har prenumererat och sånt. Så. Vi ses om en sekund. Så, jag är tillbaka och det visade sig att han hade prenumererat och gillat videon. Så, ja. Grattis Alexander Björkman. Du kommer få din premium på HiveMC så fort som det går. Förmodligen redan när den här videon är uppe. Så, ja. Ni får alla ha det så bra och ifall ni inte vunnit den här giveawayen så blir inte ledsna för. Det kommer förmodligen komma fler giveaways i framtiden också. Kanske inte lika stora giveaways, men kanske massa små giveaways. Det är väl ändå lika bra. Så i alla fall, så ni får ha det så bra och hej då!